En sån här bok skriver man liksom en gång. Och det gör man inte för att, det gör man faktiskt för att undersöka vem den där människan som man har sammanlevt med ganska många år nu, vem hon är. Och det är smärtsamt och det är svårt och man tappar distansen och man vet inte om man skriver rätt eller kommer ihåg rätt, och det måste konstrueras liksom kontexter och sammanhang för att den där människan som bevisligen var man själv, i alla fall har man ju fingeravtrycken och DNA gemensamt, att det är jag. Det var svårt.